En seger mot Karlskrona skulle teoretiskt kunna ta Rögle upp i topp av playoff-serien. Och så blev det, eftersom Mora också slog Karlskoga. Men en misslyckad droppassning i powerplay och en onödig utvisning under sista minuten av andra perioden gjorde att det som såg kassaskåpssäkert ut höll på att landa i förskräckelse. Vi tar det från början. Kevin Lindskog valdes ut till matchen borta mot Karlskoga och storspelade. Självklart fick han nytt förtroende och fortsatte imponera. Rögles ledningsmål var en riktig delikatess. Niklas Hansson och Erik Martinsson på blå lät pucken snabbt vandra vidare till Kelsey Tessier. Bullseye i hockey är rätt upp i krysset. Och som sagt, Kevin Lindskog. Att han lyckades rädda här får betraktas som ett mirakel. Erik Martinsson, som fått slita sig in i laget efter skada på försäsongen och utlåning till Helsingborg, är hur säker som helst och en av lagets bästa backar. Han tog ett Ryan Gunderson-skott. Och med bra trafik framför mål lyckades Dennis Everberg peta in tvåan. En spelvändning som inte går av för hackor. Allmän Bibic till Jakob Johansson. Som kallt väntade in Daniel Saar. En sväng om runt buren och hej där Jesper Jensen. Och hej där 3-0. Hej där 3 poäng. Men vänta lite. Ropa inte hej förrän... Nu till det där droppet. Kelsey Tessier lyckades nästan cirkusmåla men fick med sig en utvisning och med mindre än halvminuten kvar av perioden i powerplay misslyckades Daniel Saar med ett dropp och Erik Martinsson tvingades ta en utvisning. Spel 4-4 och reducering Karlskrona. Och än värre blev det. Robin Sterner drog på sig en tvåa när matchuret gick över till 20-0-0. I spel 5-3 i början av tredje smällde då Karlskrona in 3-2. Helt plötsligt och helt onödigt blev det dramatiskt. Och visst fanns det bud på kvittering. Inte förrän Karlskrona tog ut målvakten och Kelsey Tessier la in pucken i öppet nät var trepoängaren hemma. Därmed är Rögle i topp i en mycket jämn tabell. Härnäst Karlskrona igen borta.